Nu står vi utanför en av Ericssons många byggnader här i Kista. Och det är bara en liten bit härifrån uppför den där backen invid mig som Ericssons globala huvudkontor också ligger. Vi pratar om det här bolaget också i denna film med anledning av att det sker en del uppdateringar rörande deras verksamhet. Ni känner ju till att det hade en visselblåsare som gick till amerikanska myndigheter som ledde till en uppgörelse mellan bolaget och The Department of Justice. Den uppgörelsen innefattade ju en rekordstor bot som bolaget fick betala, men det innefattade ju också överinsyn, alltså amerikansk överinsyn på bolagets verksamhet. Och The Deterred Prosecution Agreement, alltså DPA som det skrev då, innefattade bland annat att man skulle avslöja allt man kände till om eventuell illegal verksamhet eller eventuellt korruptiv verksamhet. Och det säger man att man gör, men sen visar det sig att det har man ju inte alls gjort. Utan redan då så pågår en intern utredning gällande en massa utbetalningar som har skett i Irak. Och det är ju inte vilka utbetalningar som helst. Det kommer ju däremot till journalisters kännedom som börjar pressa bolaget. Och plötsligt en dag så går Ericsson ut och berättar att det misstänker sig själva för att ha mutat terrororganisationen IS. Så det är liksom inga små problem att ett så stort internationellt, alltså ett globalt bolag ska ha mutat en terrororganisation. I alla fall misstänker sig själva för att ha gjort det. Och jag tänker om någon gärningsman kommer och säger att ja, men gärningsmannen misstänker sig själv för att vara gärningsman i detta brott. Ja, då är det väl allvarligt nog liksom. Men i alla fall, det leder ju då till att den här överinsynen förlängs, för den hade ju en löptid, den skulle ju så småningom löpa ut. Men det innebär ju också då att man får ytterligare böter ifrån amerikanskt håll. Så helt plötsligt är det också fler och fler intressenter i detta. Det kommer ju då till terroroffren, anhöriga till dem, till alltså amerikanska soldater som har dött i kriget mot terrorismen. Deras anhöriga bör stämma Ericsson. Det finns ju också folk som handikappats i kriget mot IS och så vidare och så vidare. Och därtill kommer då ett vittnesmål från en amerikansk officer som uppger att Ericsson ska ha bistått Al-Qaida med högteknologisk utrustning. Och det här når till och med mainstream media. Så problemen bara hopar sig runt det här bolaget. Och då har man lite olika parter i detta. Dels så har man de amerikanska myndigheterna som vill göra någonting. Det tar överinsyn. Och sen så har man Wallenbergsfären och så har man det svenska rättssystemet där ingenting har hänt, ingenting händer. Och i Sverige, eftersom det här har påverkat börsen och det var information som man borde ha berättat för aktieägarna redan när man hade den, och den kommer liksom bara i knät på dem, det förlorar en massa pengar, då har man ju också det ansvaret. Och aktieägarna utkräver ju då ansvar och så vidare och så vidare. Man nekar styrelsen ansvarsfrihet vid två stycken bolagsstämmor efter varandra, alltså två år efter varann. Och då ska ju det här utredas av Nasdaq. Och de som känner till lite om Nasdaq, om ägarintressen och så vidare, de inser ju direkt att det här är ju lite som, ja, det kommer gå till på samma sätt som i övrigt, till exempel på Solna tingsrätt eller i Solna tingsrätt tidigare, när Ericsson chefer ska åtalade. Nasdaq har ju ett särskilt en särskild ägarstruktur. Jag behöver liksom inte säga mer för att ni ska förstå det i övrigt. Så det blir lite som att, ja, man ska typ utreda sig själv. Och såklart här i dagarna så kommer ju Nasdaq till slutsatsen att det inte finns någonting, någon åtgärd som man ska vidta. Som man frias liksom, utan åtgärd. Och det är ju, ja, det är väl inte överraskande. Men det som däremot landar nu på Ericsson, det är ju det att den här visselblåsaren får den högsta utbetalarbelöningen någonsin ifrån Securities and Exchange Commission, alltså i USA. Så myndigheten utbetalar nästan 3 miljarder kronor, ungefär 3 miljarder kronor till visselblåsaren för sin insats. Samtidigt så lider också bolaget ekonomiskt av det här. Det ska minska ungefär 1400 tjänster i landet.
Man börjar erbjuda 18 månaders betalning, alltså lön i 18 månader till för att folk ska säga upp sig och så vidare. Man kan ändå tänka sig att det finns lite olika prioriteringar nu för en anställd på bolaget att göra. Det ena kan ju vara till exempel att vänta och se vad som händer med tiden. Man ändå studerar i många år, man jobbar, man är beroende av brödfödan så att säga. Och sen så är ju bolaget världsledande. Så det kanske är den plats man faktiskt vill jobba banbrytande på. Men ska man då vänta på att bli varslad? Samtidigt så står man inte bakom den här typen av korrupta verksamhet som man anklagas för och som man liksom tilldöms bötesbelopp för. Och sen kanske man som sagt blir varslad eller får de här 18 månadslönerna. Eller så kan man berätta vad man vet och så blir man miljardär på köpet. Så det här blir ett jätteproblem. Annars så har det ju varit ekonomiskt ohållbart att säga sanningen inom ett bolag. Om man berättar sånt så kanske det blir ekonomiska konsekvenser. Men nu blir det ju ekonomiska positiva, alltså konstruktiva konsekvenser. Här är någon som får 3 miljarder för att lämna ut information om illegal verksamhet. Samtidigt, pengar är ju inte allt såklart. Och det är ju väldigt tydligt om man ser till den här plattformen i huvud taget, alltså maktmedlet eller maktverktyget. Ser vi till Elon Musk till exempel, som med SpaceX, Starlink, alltså konkurrerar emot den gamla telekominfrastrukturella kontrollen, alltså de här kabelnäten och noderna, med satellittelekommunikation och internetkommunikation, satellitvägen, så såg man ju att det var klart värt för honom att köpa Twitter utav andra skäl än ekonomiska. För det handlar ju om vad man kan göra med plattformen. Alltså det är ett maktmedel faktiskt. På samma sätt som motparten också inte var beredd att sälja den hur som helst, trots att de skulle initialt, fördröjde de ju den här processen väldigt länge, när de skulle göra stor vinst på att sälja det till Elon Musk. Och det handlar ju om maktmedlet. På samma sätt är det med Ericsson. Och på samma sätt är det för Ericsson också med Red Bee Media. Alltså hur mycket kan man egentligen göra med det här maktmedlet sedan amerikansk myndighet tagit överinsynsposition? Och Red Bee Media alltså som tillhörande Ericsson Wallenberg-sfären, alltså distribuerar media i världen. Nu vill man ju, det har ju alla år varit så att säga en förlustaffär att göra det rent ekonomiskt, men vad innebär det som maktmedel? Nu vill man ju alltså sälja det åter ner till Storbritannien, göra sig av med den verksamheten. Och man pratar om det här Red Bee Media till Telia etc. etc. Men fundera lite över det här, alltså eftertanke. Vad utgör bolaget för typ av maktmedel? Och efter allt som har hänt, kan det fortfarande vara ett maktmedel? Det är ju helt omöjligt idag att verka utan att synas. Till och med nu när Anthony Blinken besöker Sverige så syns ju Jacob Wallenberg på var och varannat foto med USAs utrikesminister. Nåväl, ett stort tack för att ni följer med hit och vi ses snart igen. Stort tack för allt stöd till kanalen. Se gärna filmerna som dyker upp i länkform i beskrivningen eller i thumbnails i slutet av denna film. Jättestort tack, ses snart igen. Ta väl hand om er.